Mina damer och herrar, berättelsen om Röda Alice och den illvilliga igelkotten. I ett stort tyskt badland i en ombyggd flyghangar så bodde Röda Alice tillsammans med sin mamma och sin mormor som vaktade den högsta vattenrutschkanan. Där man skulle vara 140 cm lång för att åka, för annars var det för brant och man kunde bli av med både vett och liv. Röda Alice mormor hade blivit uppblött och gammal och hade svårt att ta sitt vattenrutschkaneskötande på det allvar hon skulle vilja. Så Röda Alice fick uppdrag att skaffa en torr handduk, eller gå med torr handduk till mormor så att hon kunde torka sig och sköta sitt uppdrag som vattenrutschkaneskötande. Så Röda Alice gav sig ut med sin specialbaddräkt som mormor hade sytt igen en gång i tiden. Den var röd. Och den var snabb, och den var extra snabb för att bak på baddräkten så hade mormor sytt in extra bra vattenrutschkanekuddar på var skinka. Och dessutom så skulderringar som gjorde när man åkte sig supersnabb. Den här hade Röda Alice nästan på sig varje dag, det var därför hon också blev kallad på Röda Alice och inte bara Alice. Så nu gick Röda Alice med en handduk genom hela vattenlandet över den där konstgjorda sandstranden. Förbi tältläger där hon bodde tillsammans med sin mamma. Jag sticker nu, mamma. Ser du? Ja. Och sen så fortsatt, och så går hon till barnbloden och tog en sväng i den där lilla elefantvattenrutschkanan. Från den stora vågbassängen. Kom där illvilliga igelkotten guppade. Och sa, hallå där Röda Alice, var är du på väg? Och så berättade hon att hon skulle till mormor med en torr handduk. Varpå igelkotten sa, du torra fina handdukar, har de där i kiosken? Så Alice gick till kiosken och tittade på alla de vackra handdukarna, mjukt och stort och sådär. Och nu måste ni hjälpa till att sjunga med så att er braiga sång kommer med på filmen också. Kommer ni ihåg rörelserna? Stora cyklop
och jättesnabba skiffer. Kom, jag öppnar dig i linbanan. Och precis när de passerade vattenbordsbanekornet så kunde han se Alice där nere som stod och skrek. Så han öppnade dörren. Slängde sig ut med delfinen i famnen och som enda skydd. Pojken efter att ha landat tog upp delfinen som var sprängfylld med luft. Tog ut ventilen. Gick fram mot igelkotten som fortfarande satt fast i Alice sko. Och så tryckte han. Och blåste bort igelkotten. Och igelkotten ramlade ner på tornet. Det var bara en liten duns där nere på marken. De var befriade! Alice, hon gjorde sig beredd i sin vattenrutschkan direkt. Slängde sig ner i vattenrutschkan! Öppna henne! Kom killen med delfinen! Tack så mycket. Tack så mycket.